Strong Girls, ja, det är projektet där stereotyper utmanas. Under 10 månader kommer 20 högstadietjejer från Linnéaskolan att testa på flera olika sporter som de aldrig testat tidigare och utmana sig själva i det. Och 2 av dessa tjejer är Frida och Klara Tunnell. Det är jätteroligt att få testa på nya idrotter hela tiden och istället för att vara i skolan och göra sånt. Hur känner du? Ja, alltså det är alltid roligt att testa nya saker och vi fick ju lite information innan och då sa de ganska mycket om det och det verkade roligt. Här i Sverige har vi väldigt traditionella idrotter som alla blir infostrade i, fotboll och innebandy. Och det är jättebra idrotter, men det finns vissa traditionella, kanske maskulina idrotter som tjejer inte exponeras så mycket av. Så det kändes otroligt roligt att de var så uppskattade när vi hade kört styrkelyft och tyngdlyftning. En av de viktigaste punkterna i det här projektet är att stärka tjejernas självförtroende. Men går det verkligen att göra det genom sporten? När man får utöva idrott, oavsett vilka former, så får du ju lära känna mer din egen kropp och se vilken kapacitet du har och vad du klarar av, var du har dina styrkor och var du har dina svagheter. Så vi anser att absolut att sport är en bidragande orsak till att du får ett bättre självförtroende, självinsikt och självkänsla.